Men vi kan sammanfatta ett otroligt starkt 22-23. Vi såg redan direkt ifrån från degraderingen en väldigt stark kraftsamling som började egentligen alltid från våra största partner som tidigt aviserade att man ville vara med och att det var viktigt för Gävle, att man, för besöksnäringen, för regionen och naturligtvis också för Brynäs IFs verksamhet och våra relationer till våra partners, så att Brynäs IF snabbt kunde få förutsättningar och resurser att kunna kraftsamla mot ett återtåg på SHL-sidan. Men egentligen så är inte bara själva delen. Hockey är naturligtvis oerhört primär och liksom loket av vår verksamhet. Men vi såg också en väldigt stabil plattform utifrån vårt samhällsengagemang, från en bra start, utifrån vårt jämställdhetsarbete, som också visade att vi hade fler ben att stå på när vi pratade med våra partners. Och det var viktigt för oss. Vi fick en jättefin start och på något sätt så blev ju den här säsongen någon form av en symbol för en kraftsamling för hela föreningens sida. Vi utvecklade och utökade vårt engagemang på partnersidan. Vi kunde nu när vi stänger böckerna också kunna konstatera att den sista raden och ekonomin utifrån hela försäljningsperioden, vilket har varit ett fantastiskt arbete från vår företagssida, våra företagssäljare, men också ett fantastiskt engagemang från våra partners. Så när vi sammanfattar helheten för säsongen 23-24 så var det med en markant skillnad mot säsongen innan. Man ska också lägga till att vi gjorde egentligen inga jättestora justeringar till 23-24, vilket också var en väldigt viktig del i att vi också kunde kliva in i ett så pass starka förutsättningar när ändå tiden var ganska knapp. Och egentligen så, om vi tittar på 22-23, så var det egentligen där som vi började resan med att kunna skruva i hur vi aktiverar företag i våra prissättningar. Egentligen allting från hur vi valde att differentiera egentligen hela arenan och varje yta och kunna hitta rätt segment för våra partners. Till att faktiskt också få en väldigt stark utveckling som egentligen var grunden för 23-24. Så att det är en otroligt stor tillförsikt. Vi går in i 24-25. Vi vill naturligtvis fortsätta växa de affärer vi har påbörjat. Det var en hel del nya spännande partnerskap in. Samtidigt som vi har en väldigt stor stabilitet kring våra största partnerskap som vi är otroligt stolta över. Så att vi ser med stor tillförsikt in fram emot säsongen 24-25 och hoppas naturligtvis att många företag vill vara med och utveckla och fortsätta sin resa. Men också nya partners att kunna kliva in och bygga nya värden tillsammans med Brynäs IF.